Idag är det söndagen den 13 december och det är Lucia idag. Ja, som ni såg så käkade vi lite lussebullar och så till frukosten och ja, inte självbakade i alla fall. Jag tänker vi ska öppna dagens lucka. Den har vi här. Inte så stor. Det är ett ljus. Med mitt tredje ljus. Oh. Wild big någonting. Det luktar gott. Så här ser det ut. Men visst, nej. Men det luktar jättegott faktiskt. Trevligt. Ja, dagens planer är väl inte jättestora. Det är Lucia, så vi ska väl bara mysa lite här hemma och jag ska fixa lite droben och det ska vi nog faktiskt ta tag i nu på en gång för det ser inte bra ut. Så ja, häng med! Okej, dags att ta tag i detta. Så det är liksom väldigt högt så varje gång jag ska slänga upp någonting så blir det liksom att det trillar ner igen. Och så får jag bara slänga upp det. Så nu ska vi ta tag i och fixa det här. Garderoben är färdigfixad och jag bytt om till min Gian Battista Valley for H&M hoodie som jag inte har vänt på skitlänge. Och sitter i soffan med en liten passionsfrukt och tänkte att jag ska redigera en video faktiskt som jag filmade igår. Det är inte en vlogg men jag tänker att jag ska redigera den. Ja, the plans for today is not so much. Ja. Så jag ska sitta här. Kanske hämta en till lussebulle. Och bara mysa. Okej, jag har suttit här och redigerat på en annan video nu i typ 2 timmar. Samt kollat på YouTube och lite så. Men nu börjar jag bli rätt uttråkad. Så att jag tänker faktiskt att jag ska göra juice igen. Det var ett bra tag sedan nu som jag gjorde. Jag tror faktiskt inte i Cuba pinsamt. Jag har typ bara gjort juice 2 gånger med min maskin. Jag vloggade när jag gjorde de där 2 första juicerna. Sen gjorde jag celery juice. Nej, alltså. Alltså det var så äckligt, alltså det var så vidrigt. Alltså jag vet ju att jag inte gillar att äta selleri. Nej, men alltså nu så skulle jag vara lite sådär jättecheck en måndag morgon och så gjorde jag selleri just då. Och alltså såhär, jag vet, det är skitäckligt att äta, det tycker jag. Och sen så tänkte jag bara, ja men jag testade att göra en juice då. Och då... Ja. Nej men så jag tog några sellerischälkar och så tänkte jag bara men för att förbättra det så här lägger jag i lite lime och citron med. Oh, nej alltså jag fick rysningar, det var så vidrigt. Aldrig igen, dock ska det vara skitbra för typ allt. Så det hade varit kul om man kunde dricka det men alltså nej jag hade rysningar i flera timmar efteråt. Alltså jag överdrev inte ens, jag kände lukten. Oh, liksom det satte sig på fingrarna och allting men ja. Skitsamma, så därför tänker jag att jag har sagt det så här. Jag gör allt för att återfukta min hud nu under vintern, både inifrån och utifrån. Så jag tänker att jag ska göra någon type of hydrating juice. Kanske typ med gurka, citron, något äpple, lite vatten, någonting. Så jag tänker att jag behöver faktiskt gå till ICA för jag behöver handla lite gurka och lite citron. Jag har någon citron hemma men jag behöver nog ha några fler. Så vi tar på oss och så går vi till ICA. Så, då är jag hemma igen. Alltså när jag går runt på ICA försöker jag ändå vlogga. Men alltså då har jag min skärmskanner. Så har jag min kamera. Och min telefon för att kolla vad jag ska köpa.
Och jag slutar alltid med att jag tappar telefonen och att det går åt helvete. Jag har köpt det var typ såhär 2 för 14, så jag köpte några stycken. Vad fan ska jag med 4 gurkor till? Jag köpte 4 stycken gröna äpplen. Och sen köpte jag en påse med citroner. Okej, jag ska ta fram maskinjuicemaskinen och så ska jag skära upp allting. Och så ska vi göra någon trevlig juice. Jag ska förresten göra apelsinjuice också, för att jag har lite apelsiner som jag köpte typ förra helgen. Och de var inte så goda, så jag tänker att vi gör apelsinjuice av det istället. Så du har skärt upp, eller skurit upp då, 2 gröna äpplen, 1 citron och 2 gurkor. Så att ja, nu ska vi börja pressa detta. Kolla vilken skillnad. Alltså jag har gjort spraytan. Och ja, som ni ser har det gått bort mest i ansiktet. Härligt. Okej, första juicen är klar. Och först tänkte jag skulle hälla upp den i sådana flaskor som jag gjorde sist. Men jag tror faktiskt att jag ska dricka den här på en gång. För att hydration my skin. Så att vi tar väl detta och häller upp det. Och halsar i oss på en gång. Mycket bättre än salariosen. Nej men alltså det var, jag tänkte bara men gud nu ska man bli lite chick och dricka det. Men alltså det gick inte. Men det här var faktiskt ganska gott, jag skulle vilja ha lite is i, men jag tror inte jag har några isbitar. Absolut godkänd. Nu ska jag tvätta ur detta. Och så ska vi ha lite apelsinjuice. Där, nu är även apelsinjuicen klar. Det blev inte alls mycket, men lite i alla fall. Nu är mina juicer klara och jag har även bytt om igen till det jag hade på mig i morse. Lite mysigare än min hoodie tycker jag. Nu så vet jag inte vad jag ska göra. Jag är lite hungrig, men Krille spelar så jag vet inte om vi ska äta ihop. Eller vad jag ska göra. Ja, vi ses när jag har några planer. Nu sitter jag i soffan igen. Tänkte drinking my juice. Och redigerar klar videon så jag får upp den idag faktiskt. Så att vi gör det och så ses vi om en stund. Nu är det dags för mig att dricka my daily cup of tea. Ja, jag nämnde ju detta i min video. Oj. Jag lade ut en video för... Jo, men den videon borde redan ha kommit ut när ni ser den här. Så nämnde jag att jag dricker 1 till 2 koppar te om grönt te om dagen. Och just nu så dricker jag det här. Så att jag ska koka upp lite vatten. Så jag kokar alltid upp i en kastrull. Så. Och sen... Var är min kopp? Min kopp här någonstans. Här. Sen har jag min fina lilla rutiga kopp. Så tar vi en liten tepåse.
Ja, jag har bara tänt den just nu. För att de här brinner så jäkla fort, de husen. Jag tände det här idag, jag har inte haft tänt det länge. Och liksom det är redan så lite, så därför har jag bara tänt det nu. Så att jag får det klart. Så, då har jag tagit mig en liten dusch. Det var väldigt skönt, men alltså all min färg i ansiktet är verkligen borta nu. Så blir det. Jag använde min rengöring från Indie Beauty. Och så ska jag smörja mig med mitt serum från Indie Beauty. Kolla skillnaden liksom. Mår skit. Jag vet inte hur mycket man ska ta. Jag tar typ 2,5 pump. Jag vet inte om det är för mycket. Sen tror jag faktiskt att jag ska sova med deras sovmask i natt. Mysigt. Och nu undrar hur det som låter. Det är det Krille som har fotpad. Så. Sen tar vi lite ögonkräm. Och sen så tar vi den här fuktmasken som jag tänkte att jag ska sova med. Oj, kanske blev lite mycket. Man känner typ hur den här svider på ens torraste partier. Och här är mina torraste partier. Och det känns verkligen att den suger upp där. Så någonting. Ja. Jag tänker faktiskt att jag ska avsluta min vlogg här. Så jag tackar så jättemycket för att ni har kollat på den här vloggen. Och så får ni inte glömma att gilla videon, kommentera något kul och inte glömma att prenumerera på min kanal. Så ses vi i nästa video. Hejdå!